Polisen varnar för en inbrottsvåg i Värmland. Teorin är att det rör sig om en liga som ger sig på villor i Karlstad. Under torsdagen och fredagen begicks flera inbrott i områdena Södra Kroppkärr och Hultsberg. Och redan nu har två misstänkta män gripits. Tillvägagångssättet har varit likadant varje gång. Man bryter upp altandörrar eller fönster på dagtid. Och bytet har varit smycken och kontanter. Nu anar polisen att ligan kan sprida sig till andra städer.